Rädd Johan. Där är du klar du vill vara. Andas Johan, andas. Kontroll på handleden, jobba med benen. Lugnt Palm, jobba in. Ja, det är lugnt Johan. Ja, armen. Jobba med benen också. Ta bort benen. Johan, jag såg på träning. Spänner du. Då är det lugnt. Så jobba med benen. Och nu, kom igen, jobba nu då. Nu på en gång, kom igen. Var upp till triangeln nu. Bakår. Det ställer ju upp. Akta benen, precis. Ställ upp. Akta Palm! Ja, ryggen nu. Bra Johan. Nu är det lugnt. Han får slita mycket av Emil där. Crossfacen. Tryck ner honom, kontrollera honom där nu bara. Så ut med huvudet när du får läge. Jag spinner på armen också, vet du, som du har huvudet runt. Där, tryck ner. Crossface Johan istället, crossface istället. Ja. Ut på halsen. Akta benen där nu. Få ut benet. Ja, Johan, bra. Och tryck ner här i backen. Få lösa armen där som man håller på att jobba med. Ja. Nu har du armen att jobba på, vet du. Eller hur? Johan, som på träning. Inga ingångar. Dra upp han på sidan, vet du. Koppla grepp. Ner med huvudet på honom också. Tryck ner skallen. Där ja. Nu där ja. Tryck ner honom där. Tryck ner honom där. 1 minut kvar. Så fint. Ut på benet nu. Ut på benet. Där ja, precis. Spräng ut där nu. Spräng ut. Ta rygg på lägen. Ja, Johan. Fint. Kom igen. Nu måste vi jobba. Där! Bra! Upp den! Ta lugnt Johan. Upp med greppet. Kontroll. Snyggt. Rätt uppåt. Ni på benen. Lås fötter bakom hans armbåge. Aldrig. Jobba med kroppen, inte med armarna, Johan. Ja. Johan, närmare med kroppen. Nyp fast mot bröstkorgen. Och så nyttja kroppen nu. Johan, snett uppåt här. Snett uppåt här, ja. Bra Johan.